Hallå allesammans, Swish alltså ifär. Och jag är tillbaka med en packöppning. Det var rätt så länge sedan nu, men jag tänker göra en. Och jag har 4600 FIFA points. Och det finns anledningar varför jag har det, om ni kan se här. Om ni inte vet så finns Messi och Ronaldo Podolski som är de bästa spelarna i Team of the Week. Och då kan man inte motstå, i alla fall inte jag. Så jag kommer inte köpa. Det kommer komma en sån här varje onsdag, men det kommer inte komma en nästa onsdag, för då kommer jag inte köpa, utan jag kommer vänta 2 veckor. Men nästa onsdag. Men vi börjar med första packet. Jag hoppas verkligen att jag kan få en Messi eller Ronaldo. Det kommer nog inte hända. Men ändå. Jag tror inte ens vi fick en shiny här. Och jag förväntar mig inte få något speciellt. För att när det är så här väldigt många som öppnar pack, som det antagligen är, då har de, då gör de så att det blir svårare att få bra spelarpack. Servrarna är rätt så dåliga just nu. Och det är inte så konstigt. Vi får en center forward till Cam som går för 2-3 tusen, vilket är bra. Vi får en 3-5-2 som går för, jag vet inte riktigt hur mycket den går för. Får ett par kontrakt. Jag kommer köpa ner till 2000. Får honom. Vi kan, jag ska köpa till 2300. Så det är hälften. För jag tror inte jag kan öppna alla packs på en video, för då blir videon 20-30 minuter lång. Och jag tror inte någon vill se en pack om det så länge. Vi fick fanbommel där. Inte ens en shiny igen. Men vi fick ett par andra spelare. Vi fick en County CF. Den går inte för så jättemycket. Vi fick en Sporting KC kit. Går inte för så mycket ändå. Ska vi se här. Van Bommel som har varit en väldigt bra spelare. Om ni kommer ihåg honom i VM 2010. Då var han väldigt bra. Det var han som var väldigt rå. Men på FIFA som ni ser, han har väldigt dålig pace. Och han är inte så speciellt bra. Skak kvar Allen 442, kan säkert gå för 5-600 coins. Jag har kvar den här för skoj, man vet aldrig när jag ska ha den. Old Trafford, varför inte? Och sen snabbt säljer vi resten. De här, jag gillar alltid att titta rätt så mycket i packen. För jag vet inte varför, men det är alltid kul att se. Hoppas jag i alla fall kan få en shiny spelare. Och vi fick Klose, Miroslav Klose. Det är ett bra pack. Det är faktiskt ett väldigt bra pack. Han går inte så mycket, men det är någon 83-spelare. Och Quagarella är också en 80. Han har bra pace. Så jag tror faktiskt att jag ska ha kvar alla de här. Så jag står alla de här i klubben. Det är ett helt okej pack. Visst, man kan få mycket bättre, men ändå. Vi sänder alla de här kontrakten till min consumable. Och lite till trade pile, för nu har jag snart full. Inget nice kit, och vi snabbsäljer resten. Men Klose, bästa spelaren så länge. Det hade varit roligt om det var en lite bättre, vad heter det, om det var en lite bättre 83-rating. Abate, tack så mycket FIFA. Abate är en riktigt bra spelare. 4-2-2-2, gola säkert för 10 000 kanske. Så där fick vi verkligen våra pengar tillbaka. Sände Abate till klubben. Väldigt bra pack, faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Vi fick Lazio-kittet också. Vi fick QPR och vi fick en svart boll. Men jag snabbsäljer resten. För jag ser inte riktigt någon poäng att ha kvar det ännu, när jag inte har så många consumables. Men vi har fortfarande många packs kvar. Och vi ser om vi kan få någon bra i detta paket. Wow, det där var ett konstigt namn. Och om jag inte vet om det är, så är han nog inte så bra. Och nej, han är inte så bra. Väldigt dålig pace, tror han har varit in form. 2 silver shinies. Har kvar de här för de såg rätt nice ut. Men inget speciellt. Sänder det här till min trade pile. 3-5-2, gött. Sänder det till min consumables. Nu har jag ingen consumables kvar. Ingen bra spelare, och vi snabbsäljer resten. Men jag hoppas ni tar om det än så länge. Våran bästa spelare än så länge är ratingen i Klose. Annars är det Abate. Och Abate är en väldigt bra spelare. Och Altidore. Är han i form? Nej, han är inte i form. Var han i form förra veckan? Jag tror det. Det är rätt så otur om han var det. Men jag är inte helt säker om han var det. Jag tror inte det, men ändå. Altidore är en väldigt bra spelare. Och hans inform är väldigt billig också. Så det är lika bra att köpa den istället för hans vanliga kort. Och han går inte för någonting heller. Jag tror inte vi har någonting här. Vi kan ha kvar Altidore. Kanske ska jag göra en player review av honom. Vi får se. Men jag kommer inte ihåg vad jag skulle säga, så jag kommer bara försöka prata någonting. Men vi går igenom den här packen rätt så snabbt. Känns att det har väldigt lång tid att öppna den här packen. Hernandez. Ingen aning. Den Hernandez. Vi fick han här. Fuellner. Ser ut att ha väldigt bra stats för en center mitt.
Vi fick också den här centermitten med 72 pace. Men vi har kvar Fuellner. Vi har kvar Hernandez. Vi har inte fått den här för han har väldigt dålig silver rating. Vi tar det och ser om det är en bra formation. Jep, fyra formationer säljs alltid. Hucci, Borges och han, nej. Och jag behöver inte kontrakten för jag har så många ändå. Men Abate, som jag tänkte säga, han är en bra spelare. För att han har pacen också. Och Mandzukic var det där. Inte den bästa spelaren heller. Hög rating. Och vi fick ett guldpack. Han har hög rating men han är inte så bra. Han har fortsatt skills. Jep, har kvar honom. Abate, han är inte den högsta rating. Han är bara 81. Men tack vare att han har pace och han spelar en bra liga och italienare så går han för väldigt mycket ändå. Och det är rätt så konstigt. Bara för att Klose inte har den bästa pacen så är han inte värd så mycket. Men vi får se vem vi får i det här guldpacket. Vi fick Douglas. Vem? Inte den shiny Douglas. Nej, det var det inte. Vem är det här? Knightley. Han spelar för Forza Skills. Han också är det. Nej. Knightley, han spelar för Stoke. Så jag har kvar honom ändå. Han har inte den bästa pacen. Men det gör inte så mycket ändå. Dålig formation. Jag har kvar i Sarri med Fridlions handling. Lika bra kvar de här. Och vi säljer, eller vi snabbsäljer resten. Men det är fortfarande väldigt många packs kvar. Det är nästan 1000. Vi testar ett 100 pack. Så jag har hört att vissa har fått väldigt bra spelare i sådana här. Så jag hoppas verkligen att jag kan få någon i detta. Revelier. Låter inte som en bra spelare. Har varit in form. Vi fick Benayoun transferred men han gått för någonting. Har inte ens forza skills. Så det är så onödigt. Det man vill se i typ, vi ser om man får en silverspelare eller någonting. Det man vill se är att, vad har han i skills? Och, jag fick Douglas igen. Vad har han i skills och weak foot? Och vad har han i pace? Och han silverspelaren jag fick, han hade rätt okej pace. Men det bästa var att han var väldigt bra all around stats. Men, jag förväntar mig inte någon jättebra. Gabi, inte en shiny igen. Jag förväntar mig inte någon riktigt bra här. För att det är så många som öppnar packs just nu. Så det de gör som jag nog redan har sagt. Fast jag har säkert glömt att jag har sagt det. Men det FIFA gör är att de gör att alla typ Team of the Weeks. Alla bra spelare blir mycket mycket mer sällsynta för alla andra öppna packs. Så du måste ha väldigt väldigt tur för att få någon bra. Så när jag fick Di Maria info förra veckan. Då hade jag väldigt väldigt tur. Och så. Men vi får se vad vi får. Vi fick något väldigt långt namn. Ruben Castro tror jag det var. Ja det var det. Ingen bra skills. Vilken formation? 4-2-2-2. Vi har kvar det. Och så applyar vi det här på Vidic. Varför inte? Så. Och sen snabbt säljer vi resten. Tror jag. Ja det gör vi. Det finns ingen riktigt bra. Men jag hoppas att jag kan få en bättre spel än Abate. Abate är fortfarande 10 000. Men det var faktiskt en av mina kompisar idag som fick Moses. Team, inte Team of the Year. Man of the Match. Och det är ett väldigt bra spel. Han går för 350 000. Vi fick Jens. Den dåliga tyska målvakten som är rätt så gammal. Ja, han är väldigt gammal. Finns inte riktigt något bra här. Men jag tror faktiskt att jag ska... Nej, jag gör inte det. Men annars hade jag tänkt att bara pausa videon. Oj, Aguero hade ett kontrakt men jag fixade det sen. Men, Barca, ingen bra pace, ingenting. Vi har inte många packs kvar nu. Och det här var del 1 som sagt. Nej, del 2 kommer ut de närmaste dagarna, jag vet inte när. Men snart i alla fall, se om vi får här. De Alessandro. Helt okej, Faisal Skills. Om jag ska vara... Jep, Faisal Skills. Har kvar honom. Han är Monier, 88 i pace. Inte bra skills dock. Ingen bra här. Har kvar detta. Men vi snabbsäljer resten. Så jag får rätt mycket coins. Jag tror jag har snabbsäljt för nästan 20 000 nu. Och om jag ska vara helt... Jag vet inte hur många packs det är kvar nu. Men det ska bara vara 2-3. Och så får vi... Fush, jag vet inte. Vem är det? En helt okej vänsterback. Jag har kvar honom. Merkel är transferred men han har inte bytt liga eller någonting så han inte vänt någonting. Men jag har ett litet, oh det var ett nice kit. Jag har ett litet tips här att köp så många Balotellis
Ni kan, för som ni vet så har han gått till Milan och hans Manchester City-kort kommer gå upp som ja, jag vill inte svära, men som fan. Och det kommer göra att vad heter det? Det kommer göra att han har gått upp. Jag fick Klose igen. Inte den bästa spelaren att få, som sagt. Hade gärna velat ha någon annan spelare. Oh, jag vet inte vad jag ska göra. Står en klubb och snabbsäljer jag den sämre formationen. Resten snabbsäljer vi. Ett pack tar vi till, tror jag. Jep, ett pack. 100 FIFA points pack. Se vad vi får. Kommer en FIFA, ge mig någon bra. Botia. Fick en svensk. Vem är det? Mitorovic. Ingen aning vem det är. Syns som han har Chelsea kit där. Fick en väldigt massa spelare men ingen bra. Applyade detta. Men detta var första delen av min pack opening. Nästa del kommer snart, som sagt. Men jag hoppas ni tycker om denna första delen. Och vi ses på nästa. Hej då.